Nu blir det kokt torsk med äggsås. So I'm coming all the days till you'll come around. 4 hårdkokta ägg ställer jag åt sidan. Och här har jag en otroligt fin pinfärsk torskrygg från Norge. Och till själva inkokningen då så har jag här 1 liter vatten som jag ska koka upp. Gul lök, purjolök, timjan och sen kommer jag lägga i 2 lagerblad, 10 kryddpepparkorn med skivor citron. Och så får fisken sakta sjuda i den lagen. Under den tiden så hinner jag ju då göra äggsåsen. Och här, kokt potatis. Klar om 10 minuter. Nu ska jag salta. Jag får salta ganska rejält. Så lägger jag i en matsked smör i. Lagerblad, kryddpeppar. Och sen är det då grönsakerna här. 1 kvist timjan då. Purjolök är tvättad. Och gul lök skivar jag bara ner lite grovt och lägger i. Och sen har jag då färsk citron. Lägger i 2 skivor här också som kommer ge god smak. Och nu är det viktigt att det här kokar upp då så att alla smakerna frigörs i kokvätskan. Och så får man smaka av för att känna sältan. Och man kan tänka på att det ska vara lite för salt när man smakar på det. Därför att den här vätskan ska ju orka då ge smak och sälta till torsken som ska läggas i här. Så att vi kommer salta lite till. Här har jag då ett bakplåtspapper som jag kommer att vika över så här. Sen viker jag över det 1 gång till. Sen. Så här. Och sen kan man mäta då in i mitten här. Kanten här. Sen kan man bara dra av det här. Och det här kommer jag då lägga ovanpå fisken. Och sen lock på. Ni ser ju. Och det här kommer hjälpa till då att hålla fisken under vätskan så att den blir jämnt tillagad. Så det kan jag lägga här så länge. Lagen kokar och jag ska låta den sjuda nu i några minuter så att alla smakerna frigörs. Under den tiden så kan jag börja med äggsåsen. 2 matskedar smör. 2 matskedar smält. Då ska jag ta lite vetemjöl. 2 matskedar. Röra ut det här i smöret så att det inte blir några klumpar. Och sen har jag då 3 deciliter mjölk. Då kan man hälla i lite i taget och röra ut. Så att kokningen snabbt kommer igång. Och så att det inte blir några klumpar i såsen då. Och sen har jag 2 deciliter vispgrädde. Det behöver man inte ha. Man kan byta ut det mot bara mjölk. Men det är lite lyxigt med grädde. Det blir väldigt gott i också. I med det. Och nu ska den här såsen få koka i 5-6 minuter. Och sen ska den smakas upp med salt, muskotnöt och lite av inkokningslagen här. Men nu är det dags då att skära upp den här torsken och lägga i. Medan såsen får koka. Och sen tar vi den här fina torskfilén. Och då gäller det ju då att försöka skära den här så att det blir jämnstora bitar. Och ni ser ju här då att det sitter en liten hinna kvar här så det kan man putsa bort. Men det kan man lägga i lagen här för det kommer ju bara ge lite extra smak. Och sen så lyxar jag till det nu så jag spar den till en annan rätt. Och sen så skär jag fyra
fina bitar av torsken här. Jag låter skinnet sitta kvar på, för det hjälper till att hålla ihop fisken. Så kan man ta bort det innan servering. Kolla, vilken torsk! Nu gör jag så att jag lägger i fisken här. Och sen för säkerhets skull då, pappret. Så att fisken håller sig under vätskan. Och sen lock. Nu stänger jag av plattan här. För vätskan är så pass varm så att torsken kommer att gå efter av värmen. Nu får ligga och dra i 5-6 minuter. Under den tiden så hinner jag ju färdigställa såsen. Hälla av potatis, riva ägg, hacka persilja. Gäller att vispa hela tiden här så att det inte sätter sig i botten. Nu börjar såsen koka. Jag ska ha i salt. Lite riven muskot. Och det doftar så otroligt gott när muskoten kommer i kontakt med värmen. Mer salt. Och nu kan ni ju se här på såsen att den är aningen tjock. Vilket är bra eftersom jag ska ta lite av lagen från inkokningen av torsken i här. Då kommer det bli perfekt konsistens. Och sen blir det också så när man har i de kokta äggen så kommer det göra att såsen också tjocknar ytterligare. Nu får den här stå sakta och bara bubbla till då och då. Dags att slutföra alla ingredienser här. 4 ägg. Jag brukar riva dem på rivjärn och det enklaste är ju också att då ha en tallrik eller fat under. Så slipper man en smutsig skärbräda. Och sen är det bara att riva dem så här. Man kan hacka dem om man vill, men det här är väldigt smidigt. Och de här är ju nykokta så de är fortfarande ljumna, vilket är bra. För att jag kommer då lägga hälften i såsen och sen kommer jag toppa med lite extra ovanpå fisken. Kolla potatisen också. Perfekt. Kokt. Så häller av den. Lägga lite papper här. Så att potatisen får ånga av. Och nu börjar det närma sig. Jag ska hacka persilja. Och då tar vi... Det här doftar också gott. Dags att kolla fisken då. Och ni ser ju. Man kan känna på den försiktigt så här. Den är stum. Den är perfekt. Då gör vi så att den får ligga kvar här i nu. Ska jag göra klart såsen. Sen lägger jag upp. Och då gör jag så nu att jag tar lite av det här spadet här. Hälften av äggen. Persilja. Spara lite till garnering. Och sen kan man bara försiktigt blanda runt där. Och nu ser ni ju konsistensen på såsen här. Den är helt perfekt, enligt mig. Den kommer ju att tjockna lite grann ju längre den får stå av äggen. Men den ska ju vara så pass tjock så att den lägger sig runt varje tugga. Och sen att man kan ta potatis på slutet och bara mosa och äta i sig det sista. Lägg upp. Och då kan man göra så här. Att man tar lite papper. Så att fisken då får rinna av så att det inte blir någon vätska på tallriken.
Och nu ska vi dra bort skinnet. Nu ser det lossnar lätt. Och det är också ett bevis på att fisken är lagom kokt och klar. Och nu ser jag att den faller isär perfekt, fisken. Kokt potatis. Och sen måste ju smaka av den en sista gång då. Perfekt. Och sen så är det bara att täcka fisken med sås. Rikligt med sås. Extra ägg. Extra persilja. Och lite peppar. Oj, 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 oj. Ja. Kokt torsk med äggsås, nykokt potatis. So I'm coming all the days till you'll come around. Kommer det bästa. Det som är intressant här är också om man ska kolla konsistensen på såsen. Att ni ser att såsen håller ihop, den har ändå runnit ut. Men den är helt perfekt skulle jag vilja säga. Därför att om man tar lite potatis. Sås på. Så ligger den kvar. Mm. Och nu fisken. Nu ser jag att den faller isär perfekt. Så otroligt mjällfin. Och sen blir det så god smak av att ta i lite citron, kryddpeppar, lagerblad i koklagen här. Den är mild, snäll, smakrik. Och det bästa är att det finns mycket sås kvar, för det kommer att behövas under tiden man äter. Laga kokt torsk med äggsås. Tummen upp om ni gillar det jag gör. Börja prenumerera. Vi ses om en vecka. Receptet förresten, det får ni här nedanför också. Och världens godaste äggsås. Mmm.